smygfilmar vi här. Natasha vet fortfarande inte att jag är här, tror jag. Utan jag har precis kommit in på tomten här. Hon har inte sett mig, tror jag. Nu har hon sett mig. Hej! Jag tänkte filma de där jättefina, den där jättefina syrenen. Ja. Och fina frun förstås också. Måste man ju filma också. Måste bara vara lite, lite försiktig nu med. Hej! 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 Nej, det är så fint här. Men det var väldigt kort regn här i morse. På förmiddagen. Alltså var det, regnade det inte länge? Nej. Nej. Jag hoppades att det borde regna. Det regnade ganska ordentligt precis när jag var ute och sprang i Sollentuna på lunchen där. Mm. Faktiskt. Ja. Hur var det? Åttonde, det var trevligt.